Välkommen till ordföljd, huvudsats och bisats tillsammans. Det här är del 1 och det är en repetition där vi repeterar satsdelar, olika typer av konjunktioner och ordföljd. Först ska vi repetera satsdelarna, alltså det som vi bygger en sats av. Vi har nästan alltid subjekt. Subjekt är den som är aktiv och gör verbet. Det kan vara flera ord också. Här har vi exempel på pronomen och substantiv. Sedan har vi verb och det måste vi alltid ha. Objekt har vi ofta. Det är den som inte är aktiv. Och för pronomen har vi speciella objektspronomen. Och här har vi speciella subjektspronomen. Satsadverb är ord som inte, alltid, aldrig, också, kanske, nog, även, sällan. Och sen har vi plats och tid. Tänk på att det här är en förenklad förklaring. Om du studerar grammatik på mer avancerad nivå så behöver du lära dig mer termer. Repetition av ordföljd i huvudsats. Först kanske vi måste repetera, vad är en huvudsats? Jo, en huvudsats det är en sats som kan vara en egen mening. Här har vi en huvudsats, jag går och lägger mig. Och en bisats, eftersom jag är trött. Vi kan ta bort bisatsen. Och vi har ändå en mening som fungerar och betyder någonting. Jag går och lägger mig. Men vi kan inte ta bort huvudsatsen från bisatsen. Eftersom jag är trött, det är en sats som behöver mer information. Här har vi fler exempel på huvudsatser. Och då ser vi att det som egentligen måste finnas i ett verb, eftersom vi har här en imperativ sats och då kan det vara ett verb. Vanligtvis så finns det ju också ett subjekt och ofta mer information också. Vi brukar ha objekt och plats och tid och så vidare. Här har vi repetition av ordföljden i en huvudsats. Och då ser vi att vi kan ha i princip allting på första plats här. Men på andra plats så har vi alltid ett verb i presens eller preteritum. Det är det som kallas för ett finit verb. Här har vi hjälpverbet ska. Sedan har vi ett subjekt. Det behöver också nästan alltid finnas. Om subjektet inte är först så är det här på den här platsen. Här har vi platsen för satsadverb. För de andra verben som då är i infinitiv om vi har hjälpverb. Eller supinum om vi har verbet har eller hade här. Objekt. Plats och tid. Den enda satsdel som måste finnas är faktiskt verb. Men de flesta satser har också subjekt. Rak ordföljd är det som börjar med subjekt. Allt annat kallas för omvänd ordföljd. Vi kan faktiskt ha en hel sats här på plats 1. Här har vi en bisats. Eftersom jag har lånat en kompis bil ska jag inte åka buss till jobbet idag. Bisatsen är en satsdel och kan stå först i huvudsatsen. Och då behöver vi ha den här typen av omvänd ordföljd. Där subjektet kommer efter det första verbet, det finita verbet.
verbet som är i presens eller preteritum. Vi ska också titta lite på ordföljd i frågor med frågeord. När brukar du oftast lägga dig på kvällen? Då ser vi att vi har ett frågeord på plats 1. Och sedan kommer verbet på plats 2 och subjekt. Sedan är det samma ordföljd som i en vanlig huvudsats. Jag kan också säga att börjar vi med verb så blir det ju en fråga. Ska jag inte åka buss? Och då är det ju en ja eller nej fråga. Vi ska också repetera konjunktioner. Och vi ska prata om samordnande eller sambandsord eller bindeord. Och samordnande konjunktioner är konjunktioner som sätter ihop satser av samma sort. Till exempel huvudsats och huvudsats. Och här har vi några exempel på det. Den vanligaste är ju och. Och de här sätter alltså ihop satser av samma sort. Sedan har vi bisatsinledare som också kallas för underordnande konjunktioner eller subjunktioner. Alla de här exemplen är inte konjunktioner men alla är bisatsinledare. Vi har eftersom och därför att, för att, trots att. Fast, fasten, även om, ifall, när, hur, varför, vad, vilken, medan, innan, då, tills, att, så att, som. De här är alltså bisatsinledare, det är ord som inleder bisats. Sedan ska vi repetera bisatsordföljden och den är alltid rak. Vi har alltid ett subjekt direkt efter. Det som är speciellt är att om vi har ett satsadverb som inte alltid också så kommer det före alla verb. Och alla verb är tillsammans här. Och sedan är det samma som i huvudsats. Och bisatsen kan komma efter huvudsatsen eller före huvudsatsen. Och en bisats har alltså alltid samma ordföljd. Det finns bisatser utan subjekt och det är till exempel som. Jag känner flera som aldrig har varit i ett annat land. Som fungerar. Som ett subjekt här. Och det är när huvudsatsens objekt är samma som det tänkta subjektet. Annars är det som vanligt. Om jag säger där sitter en kvinna som jag inte känner. Då är ju huvudsatsens objekt, en kvinna, inte samma som subjektet i bisatsen. Så då får vi skriva dit det. Men om, som det är här, jag känner flera. Då är ju de också subjekt i bisatsen och då har vi som. För att det används när... Vi till exempel här är en avsikt. Varför flyttade han? Han flyttade för att få jobb. Och då följs det av ett verb i infinitiv. Ibland använder vi för att på samma sätt som eftersom och därför att. Men då är det vanlig ordföljd. Han flyttade för att han ville ha ett jobb. Men här har vi. Han flyttade för att få jobb. Så då har vi inget subjekt. Andra att-satser kan sakna subjekt
och då kommer infinitiv direkt efter, till exempel, det är viktigt att lära sig svenska. Så vi repeterar bisats och huvudsats tillsammans. Bisatsen kan stå först eller sist. Bisatsen har alltid rak ordföljd. Bisatsen är en del av huvudsatsen, den är en satsdel. Och här har vi ett exempel. Vi börjar med bisatsen. Eftersom jag sov så dåligt i natt har jag varit trött hela dagen. Då har vi alltså en bisats här. Och så på plats 2 har vi verb. Och sen har vi subjekt. Och då kan vi se att bisatsen är alltså plats 1 i huvudsatsen. Och verb på plats 2. Och här har vi ju perfekt med har och supinum som det infinita verbet. Det var allt för del 1. Tack för att du lyssnade.